jävla bumbigt hatt. Tusen. Säg för fan att vi ska hoppa. Jag sa ju det nu. Fan, slå mig inte. Det här är mitt hus. Snökanon är 100 guld. Let's fucken. Det är någon som vinner en blåkå. Dessutom, det gäller hon inte ni som är där. Har ni varit i blå? Ja. Har ni varit i seger? Ja. Tackar en god. Fan, här fräser. Satan vad det fräser. Är vi själva idag alltså? Fuck off att jag råkar ta sönder kistan. Så. De bombar mitt hus. Är de efter oss? Jag tror det. Dansgranat. Kan jag i alla fall dansa. Jävla svin. Det ligger en miniputt här uppe till någon. Miniputt. Motivera. Det kan vara två miniputt som det kommer in två. Gött. Det är skitkorrigt av dem. Det är komik som sög dem. Gött. Baksvålen. Fan är jag turk? Folk i Dusty. Men någon som dog precis. Han suger loten. Två suger loten. Tre suger loten. Fem suger loten. Sex suger loten. De är här uppe vid träden. Här vart jag är. De är här uppe. Det är trädet menar jag. En springer mitt i det öppna. Jag tror vi kommer mitt i tannrådet på dem. Alltså, nej, de löper. En sitter av. Han krabbar. Han är inte det slaget, de inte. Han var själv, va? De andra är... slag. Han fattar ingenting. Är de på väg till det rötna, eller? Aj, fuck! Här kommer de här! Här kommer grabbarna! Nej, jag vet inte. De är långt bort, då. Nej, fan här! De är vidaste! Nej, ja, det är ett annat lag, då. Ja. Men det är fyra jävla personer. Jag knockar någon, what the fuck? Han var jättelåg. Han är uppressad redan, han har lagt hand där. De är två där bak, två där. Fan, jag talade hand och snodde mitt kill.
Eller han som inte jag fick kill. Jävla råtta. Så det ska vara. Tycker inte om när de gör så. Fan. Förstår man inte på det, eller är han mitt i en fight? Alltså det är det mest korrekt. Fan, släng det ut nu. Som... Släng ut. Fan. Fan. Tech-nian är fan nice ändå. Då. Bara löper och skjuter dem. Ryggmärgen. Ryggmärgen. Bara spränga och skjuta. Mamma. Jag tror att folk kommer här. I believe. Varför ska ni springa det året för? I believe in folk kommer här. Living fuck. Nu har ni byggt som en snus i rucklet. Vad ska vi då? Dra in vad? Det är ni som har byggt en kåk mitt i skit. En kåk? Ja. Snus. En kåk. En kuk. Jag såg en person ist uppe på berget. Ska se vart fan han far. Det är en låda uppe i eltornet. Vad hörde vi dem, sa du? Ist. Där uppe. Han springer där. Det springer en 120. Jag ser det. Jag ser det. Och sen är det 1.75 också. Ja, jag ser. Jag hoppas nu. Får du skynda dig och bygga det där? Vad fan? Tack för den på rösen. Varsågod. Oj. Vad var det som skjuts på mig? Ser det här. Det är en höger om det också. När jag får börja. En hoppar ner här, tror jag. Jo, han är knä för knä förbörj. Kom här. Han har ett jävla hopp. Här är den jävla. Ja. Han har ett jävla hopp den här snubben. Det har han också knockat. Oh, vad är det du sa, Skabe, som vi knockade av ett tag? Ja. Nej, jag har inte gjort det. Jag avrättade en. Men han ligger ju här. Han ligger ju här. Jag lägger medkit om han vill ha. Här inne. Jag kan ta. Tack så mycket. Fan vad det skjut. Fan är de? Där uppe på taket såg jag. Nej. Ser jag. Vad är det? Jag borde ha väntat på er. De bygger som fan där borta. Lite. What the fuck? Nej, han är ner här kanske. Avrättar du han här uppe? Ja. Men han dansar före. Fan vad skjuts här borta. Jag ser jävla mycket vapen igen. Fyra vapen. Och så är det någon som har ammo till RPG? Nej, jag har med RPG. Han är här. Han har, de sticker nu, hör du det? Nej. Jag är knockad. Var är de i hundhuset? Ja. De är här. Nej. Någonstans där. Håller på framsidan. Fan,
Ja, jag satte 2 HS på han. Jag måste ha haft 1 HP kvar den snart. Ligger en porös över där uppe på plattform. Han söver ju. Åh, oh, fuck off. Ja, oh, vad fan var det? Ska ni ta den porös eller? Jag sa ju var den ligger. Ta den ett för. Vart? Det har ingen plats. Och så vidare då, fuck. Jag kan göra det. Åh, oh, fuck! Nu kommer ett kommer personen. Ner. En i HS. Ja, det är en fram, en till på... Oh shit. Kullen. Ja, det är ett lag på kullen nu. Vart då alltså? Norrstis. 30. Ja, åh, jag träffade han. Jag trodde jag skulle få något, jag trodde det såg ut som att jag skulle få HS på den flickan. Vart fan var de här som sköt på oss då? Norrstis, springer det snubbar. Vart fan är på rösa då? Den ligger, du byggde ju in den. Den ligger på lillvinden där. Ni har ju byggt ett trappor för den och allting. Jag sa ju vad den var förut. Ingen, alla ni vägrade ta den så den kan bli. Nej, skit i den. Det är folk framför oss också söder. På storkulan. Ja, jag hittar inte den. På storkulan. Ja, och på rucklet på 150 också. Vi måste upp här före dem, fort som fan. Före den laget. Vad gör komiskt? Varför börjar den inte bygga istället? Vi kommer möta på ett lag här. 100%. Det är ett lag här nedanför i alla fall, om de inte har byggt upp sig. De sker till att bygga upp sig så är de nedanför. Japp, de är här nedanför. Det ligger en porös i huset här också. Såg de inte? Jo, jag sprang nu. Vart då? I vilket hus ligger det? Jag hoppar ner typ på det. Jag tar dem. Sug i med dem. Gör det. Där ser jag en krabba. En krabb i löven. Sopa! Fan, du! Bloom vet du, skotten går lite snett ibland. Vad fan? Här, på andra sidan kulen här måste det vara folk, för jag såg folk springa. Är det som skjuter den där då? Nej, det är på andra sidan. De bryggar, de bryggar. En är klös på mig. En är träffad av nyss nu. Åh fan. Jag vet inte vart den är. De är jättelåga. Jag gjorde typ hur mycket hit som helst på dem. Har du snöboll bakom? En att... Locka den. 30 HP. Akta från sidan med. En av dem är jättelåg. Komik kanske av dem. Med jättelåga. Det blir en massa porös av dem. Jag tar... De är döda allihop. Ta små. Sen tar jag en stor. Nej, det finns en liten att det finns en stor på rös jävla också. Okej, okay, jag byter ut. Är det 4-4 mot tror jag? Ja, fuck. Finns en liten här, jag har inte plats. Vad är en liten alltså? Den sådär. Okay. Jag tror dubbel är det då. Var det inte någon i rucklet där framför? Tyckte jag såg någon där. Det kan jo, vara... jo, det är någon där. Du menar norr fan. Eller? Norr menar du? Nej, 210. Det här då? Det här är närmsta. Är det inte någon här? Jag vet inte. Jo, det är en som är. De tog precis här uppe framför mig. Tyckte jag sa någon som satt och lurade. Här framför mig är det folk. De är tre va? Jag vet inte. Eller? Jag har inte sett dem. Det är tre kvar. Ja, de bygger upp. De slår upp en kåk där nu. Han smet fram och tog där upp, sen glider han tillbaka till sin bygg.
Som är uppe på fyrkant, ja. Fan är det fel jag tror, på oss? De kanske inte syllar av, alltså. Slösa inte material, vi inte sig. Mm. Nu tycker han om att skjuta. Jag verkar tycka om det. Jag träffar 66. Han är inte själv, gör det fler, va? Han var själv, den där snubben. Han jävla åker på. Fan, det var skjuten ifrån. Den där jävla personen. Jag säger en krabba. Krabba i busken. Vilken buske? Han är knockad. 60. Han är död. Spara den sista snubben. Han måste vi bygga in och sätta trä på. Nu har vi sånt jävla läge på att göra det, alltså. 4-1. Han sitter säkert i en jävla buske bara. Ja, det gör jag 100%. Du fick ihjäl den där snubben. Ja. Här är han, jag ser han. Han är här. Här nedanför kullen. Han är här, han springer. Låt komik gå på honom och dö, va? Jag springer, ringer på honom. Han är här, han springer. Någon tog jämper. Han är här. Men varför dör han jämper? Han är så tråkig. Vadå fan vad tråkig? Jag måste ha lite kul med den, så jävla tråkig. Jag tog ju jampen för fan. Det var kul. Liten hora gjorde du. Fan, jag sprang i... Jag kunde döda pappa. Jag sprang bakom mig i hund. Alltså varför har vi ens med komik?